Ja, vi ska titta på en app som heter CloudOn som ni ser långt ner till vänster. Det är ett Office-paket kan man säga. Word, Excel och PowerPoint på iPaden. Och det ser likadant ut som det gör på en PC. Det är Office 2010 som den ser likadan ut som. Vi har alla scrollningslistor och allting är på plats. Den är gratis, för tillfället i varje fall. Det kan hända att de börjar ta betalt för den här i framtiden, har de sagt. Man kopplar den här till en eller flera molntjänster. Jag har kopplat min till Dropbox och till Googles Drive, för detta Google Documents. Det finns också Box som man kan koppla den till. Man kan koppla det till ett sånt här Dropbox-konto. Eller ett vardag. Och så här ser det ut. Det ser ganska väl organiserat och man kan flytta runt och drag and drop mellan de här olika mapparna och så. Så det är väldigt smidigt och bra. När man vill, man kan ju då titta på, man kan göra och man kan redigera de dokument som man redan har. För att skapa dokument så tar man de här penslarna och pennorna där uppe. Och här väljer man då Excel, Word eller PowerPoint. Och så ska jag visa ett antal skärmbilder för hur det kan se ut. Man kan också dela med sig av den här genom att trycka på någon av dessa, så får man fram en meny där man kan då mejla iväg den här och få det som en bifogad fil om man nu skulle vilja ha det, till exempel till Dropbox om man nu jobbar i Google Drive här. Det går inte att flytta mellan Dropbox och Google Drive, i varje fall inte ännu i programmet här. Så då får man använda sig av den här funktionen. Man kan också mejla en länk här då, så att man slipper ha det som en egen nedladdad fil. Men det är vilket man tycker känns bäst. Vad man ska säga är ju att den här fungerar bara när man är uppkopplad mot nätet. Det är väl nackdelen med den här, utan det behövs en nätuppkoppling. Du måste skapa ett konto på Dropbox eller Google för att det här ska fungera. Annars så fungerar det ganska bra. Det är lite pilligt när man ska skriva och sådär. Det är mycket menyer och så. Men testa och se vad du själv tycker. Så lycka till!